Hej och välkomna till en ny vlogg på kanalen. Jag kom precis hem. Jag vaccinerades idag. Vi får ju vaccin genom utbildningen. Så jag tog min första spruta idag. Så jag skulle ta en till om en månad. Och sen en till om ett halvår tror jag det var. Alltså jag är så trött. För det första, jag har varit sjuk. Ni såg det i förra vloggen. Jag blev ju sjuk. Ja, mår bättre nu. Jag har varit jätteförkyld, haft ont i halsen. Ja. Så jag fick mig en förkylning såklart. Och alltid när jag blir förkyld så får jag ju bihålig inflammation. Så det är liksom så här, känns som jag har gått runt med ett spännband över ansiktet. Selma väckte oss vid 3, så jag har varit vaken sedan 3, så jag är lite trött. Gud vad varm jag blev. Vattenmelon. Idag så ska jag ska plugga. Och sen så ska jag ska göra pajer. Vi ska ha kräftskiva på lördag. Det roligaste är, igår så skulle vi handla. Vi har varit i 4 affärer. Kräftorna är slut överallt. Så vi bara, jaha, nu har vi bjudit folk på kräftskiva och hittar inga kräftor. Nu när jag var inne i centrum, efter jag hade vaccinerat mig, så gick jag in på så här ICA Nära. De hade faktiskt, men det var så här 14 stycken och de var skitdyra och jag bara, alltså jag betalar inte så mycket för kräftor. Det finns inte. Men vi får se om vi kan fortsätta leta och se om vi hittar någonstans. Men klockan är inte alls mycket, alltså klockan är lite över 9. Jag fick en tid tidigt så. Och det gick jättesnabbt, det tog liksom en minut så jag var färdig. Jag bara, jaha, det var lite tråkigt för att jag skulle typ vilja gå in på H&M eller något sånt här. Men affären öppnade inte först 10 tror jag så. Och jag pallade inte gå runt där i typ mer än en timme. Jag har släppt ut katterna. Jätteglad Siri. De har faktiskt inte varit ute på jättelänge. För att det har regnat typ så här i 2 veckor och skit. Så det har inte varit bra väder. Men jag tänkte de kan få vara ute lite. Alltså det här ser hemskt ut på balkongen. Men jag tänker att jag ska fixa här ute. Jag har planerat att jag ska fixa här ute typ om 2 veckor. Jag har redan tagit in typ filtar och sånt här, tvättat och lagt in i förrådet. Men om 2 veckor typ så ska jag, ja men, ta in alla dynorna. Jag städar upp här, tar bort allt visset och sånt här. Allting som jag odlar där ute har ju totalt dött. Så bättre lycka nästa gång. Jag ska göra pajerna nu. Och jag har hittat ett recept här. Västerbottenpaj, recept, mitt kök. Jag brukar bara googla och bara ta någonting. Under tiden som pajen står inne i kylskåpet, för den ska stå i kylskåpet i en halvtimme, så tänkte jag att jag ska göra lite picklad blomkål. Vi har köpt jättemycket grönsaker när vi var och handlade. Och jag var sugen på att pickla lite mer grejer. För jag har ju gjort rödlök och det är ju så jävla gott. Så jag tänker att jag vill prova lite mer saker. Och se om det är lika gott. Båda pajerna är färdiga.
Alltså jag tycker det är så svårt med pajor. För man vet ju typ inte om de har stelnat. Och kanske om man skär i dem så är de liksom rinniga inuti. Men jag hoppas inte det. Det här är jag så himla taggad på. Kolla. En luftfuktare. Men Siri. Varför? Varför? Alltså jag har velat ha en luftfuktare skit länge. Jag köpte den faktiskt på Apotea. Den finns på andra ställen men det var där jag köpte den. För... den fanns typ på Elgiganten, men de levererar inte till ICA. Så det var därför jag valde Apotea. Och jag har velat ha en luftfuktare för att det ska vara bra för huden. Huden blir väldigt uttorkad om man är i en väldigt torr miljö. Till exempel om man flyger. Så det ska liksom vara bra att ha en typ på ens sängbord i sovrummet. Så det är den största anledningen till att jag har velat ha en luftfuktare. Sen även så ska det ju typ hjälpa till om man snarkar mycket och sånt. Och det gör ju Sebbe. Så förhoppningsvis hjälper det till dig också. Den var faktiskt större än vad jag trodde. Men ja, det ska bli spännande. Och sen så köpte jag den här eukalyptusoljan. För man kan ha lägga i sånt i denna också. Och det gjorde jag för att jag hade någon sån här spray innan som var typ så här sömnspray. Jag tror inte på att sånt funkar. Men jag liksom... jag associerar den doften med att sova. Så jag vill gärna ha den doften. Och plus att jag tycker eukalyptus luktar väldigt gott och fräscht. Nu tar vi det här lilla paketet så ska jag installera denna i sovrummet. Som vanligt, alltså vårt sovrum är jättefult. Jag tror det är därför jag sover så dåligt också, för att jag mår dåligt av att här är jättefult. Jag ska testa att lägga i den här också. Kolla Selma, hon tycker den är jättespännande. Hon har legat där i typ 10 minuter nu och bara tittat på ångan. God morgon! Alltså ser ni det här? Alltså det här vill inte försvinna, jag fick ju en allergisk reaktion och då blir ansiktet drabbat och även här på halsen. Men det här vill liksom inte ge sig. Men det blir bättre när jag smörjer in det med kanoderm. Så det gör jag varje dag. Jag ska skala räkor nu. 1 kilo räkor ska skalas. Fy fan vad tråkigt och det luktar skit. Men det ska göras i alla fall. Så, nu har jag skalat räkorna. Alltså det blir ju ingenting kvar. Jag ska göra skagenröra. Så jag behöver lite... jag har lite crème fraîche. Majonnäs. Man skulle ha pepparrot. Men vi kunde inte hitta, eller de var slut på Maxi. Så vi köpte en sån här liten. Som ni kan se så är vår lägenhet kaos just nu. Vi tog ut bordet igår. Och vi har extra stolar. Vi har ju inte plats. Vi har ju inte plats med våra vanliga grejer ens.
Siri tycker det är ganska roligt för hon kan köra lite hinderbana. Just nu, i denna stund, när jag sitter här och läser boken, så känner jag bara att jag ångrar att jag har börjat plugga. Vänta, jag har inget ljud. Hej. Hallå. Sebbe. Varför? Hallå? Hej, nu hör jag det. God morgon. Jag har torrschampo i håret för jag sprayade i det precis. Så att det ska hinna absorbera fetterna. Igår så fixade vi detta. Så vi har tagit ut vårt köksbord. Och sen det här, vårt gamla köksbord, har vi tagit fram. Så att vi får plats att sitta. Och så har vi även flyttat hela soffan in till väggen. Två max för att bli. And that is actually from you and the comments, because you were a bit, I understand you are disappointed. Vi ska sätta upp den här kräftegirlangen. Och sen den här kräfte, vad heter sån här? Ja. Tror du de vill ha den här? Jag kommer inte ihåg. Ja, några. Men Sebbe får göra det för jag är så kort. Men vad vill du ha den alltså? Alltså vill du ha den i mitten eller vill du ha ja, den? Ja, alltså över bordet. Okej. Okay. Den kommer nog inte hänga så långt ner. Då blir det inte så långt, då blir den rätt kort. Vänta, jag får se. Du, alltså räcker med tejp, håll upp den här, den är väger mycket. Men man får ju sätta tejp på många ställen, tänker jag. Ja, men du kan väl bara gå upp och ställa på bordet? Men alltså, jag ser inte bordet palla, man. Detta bordet palla. Alltså Sebastian, jag väger typ 100 kilo och det kommer ju sönder. Men ska jag gå upp och ställa mig på det så du kan se det? Men alltså tänk så går bordet sönder. Nej men Sebastian! Nej! För fan! Du håller ju på att... Nej, du kan inte stå på dig! Det går inte för att den väger för mycket, Tova. Men det är därför du får använda. Men det går inte! Ska jag använda 100 tejpbitar på sådär? Det tar hela dagen att göra! Så, men alltså snälla Tova, okej, ge mig en tippbit, ge mig en tippbit, så ska jag göra som du vill, okej? Okay? Och så släpper jag den direkt, så ska du se vad som händer nu, och så håller du den där. Men du kan inte släppa den, Sebastian! Ursäkta. Får man inte ens bråka i sin egen lägenhet? Det väger för mycket, du måste binda fast i någonting som är alltså tungt. Jag har denna. Ja, det var ju därför jag inte visste. För jag frågade hur du skulle göra det. Du bara, nej, men det fixar vi. För att grejen är att det väger jättemycket. Man skulle kunna här, men du har ingenting att sätta det där borta. För det, där är, alltså det är bara öppet. Där från till röven. Nej, men därifrån upp dit. Här kan du göra. Du sätter där. Här. I den där. Mm. Jag fixar inte detta. Nej, jag vet. Jag förstår att fingrar. Jag kan du göra det? Här. Håll i kräftarna. Jag tror nu vi kan ta bort den ena till röven. Nej, det är inte meningen att ha med det. Ja, men alltså, fan. Alltså Tova, det är 2 meter. Får jag plats här emellan? Får du plats mellan dem? Är du hela vägen dit? För du är nog 70 nästan. Nådde den bort i röven eller? Alltså, ibland vill jag döda dig. Mm. Men sätt inte 2 kräftor på. De sitter ihop. Nej! Nej, inte till. Ja, vänta, till. Du håller upp den här. Men du kan ju inte hålla i den. Siri! Siri! Ja, han gör tejp i pensing. Så, har vi hängt lite
taket. Och där. Barnkalas. Nu är hela dukningen gjord. Så här har vi det. Vi ska städa och plocka undan sånt här sen. Jag håller på att göra efterrätten. Så det är så här äpplekompott i botten. Sen så här vispgrädd och färsk ost. Och sen så deg ovanpå. Sebbe spillde ut och boj hela soffan. Och på golvet. Så han fick springa till ICA och köpa så här medel. Så han borde komma hem snart. Men jag har ändå fått bort ganska mycket. Man ser ändå att det är lite chokladfläckar. Ska vi se? Nej, jag har visat det för långt. Ja. Jag ska faktiskt sätta mig och sminka mig nu. Så för Tilla kommer typ vid 4. Klockan är typ 3 nu, så jag tänker att jag kan ju vara färdig när hon kommer. Jag har varit världens sämsta vloggare för att jag filmade ingenting igår kväll. Alltså jag hade satt fram kameran på bordet för att jag skulle komma ihåg att filma, men jag filmade inte. Men vi hade jättetrevligt i alla fall. Typ alla sov över här också. Och Tilda stannade här ganska länge också och hjälpte till att städa och sånt. Hon är alltid skitsnäll när hon kommer hit. Hon typ städar upp allting och så gör vi ingenting. Jag mår skit. Jag mår illa, jag är jättetrött. Åh, tagga var bakis i typ 3 dagar. Jag spelade inte ens Sims i typ en kvart. Sen så pallar jag inte sitta där mer. Jag har mått jätteilla. Men jag har faktiskt, jag har pluggat lite. Jag, ja. Låg lite efter. För att. Ja, men jag pluggade alltså i veckan. Och så typ hade jag sammanbrott. För att det var jobbigt. Så det jag inte gjorde då fick jag ta igen idag. Och så gjorde jag då. Och du en liten snopp. Tack, det var väldigt snabbt. Jo, som sen det var lite elaktigt faktiskt. Ja, det var det. Jag sa inte att du hade lite så. Nej, jag sa. Att jag inte mår bra. Att du inte mår bra? Nej. Hur mår du inte bra? Jag mår illa. Är det det du menar? Jaha, är det det? Mm. Jag tror du har huvudet eller något. Jaha. Va? Nej. Nej, för du mår dåligt så. Man kan ju säga mår dåligt. Du kan ju säga att du mår illa. Men sen man säger, drick inte så jävla mycket och jävla vinhagga. Säger sig bara. Tack. Ja, du mår bra. Vi ska äta middag nu i alla fall. Vi har ju rester kvar sen igår. Så det blir lite paj och kräftorna som blir över. Ja. Vi har ätit och jag har varit ute och slängt sopor. Vi ska faktiskt fixa lite med hudvård nu för att jag, alltså jag har inte gjort det idag. Jag har inte tvättat ansiktet eller någonting. Så jag börjar med oljerengöring. Min är typ helt slut. Snart. Den från Luna som jag har använt nu. Men jag gjorde faktiskt en beställning på Yes Style. Som jag har pratat om innan att jag vill göra. Och då beställde jag lite olika grejer. Jag beställde ganska mycket från Claire's. För att jag tycker de har bra produkter. Det jag har provat. Och det är billigare på Yes Style än vad det är på Skin City. Så jag tänkte, jag slår till. Så jag köpte jag såklart andra saker också från andra märken som jag har velat prova, som jag har hört bra om. Jag köpte ganska mycket produkter som är, ja men, typ återfuktande.
stärkande och typ hjälper till att bygga upp huden. För jag känner att min hud behöver det. Och sen så drar vi, eller drar, vi närmar oss ju faktiskt vintern. Och huden får jag utstå väldigt mycket. Under vintern, det blir kallare, man blir torrare. Så jag känner att jag behövde lite mer återfuktande produkter. Jag ska faktiskt, alltså, jag har spilt överallt. Jag ska lägga en ansiktsmask. För jag brukar alltid försöka lägga en typ djuprengörande ansiktsmask på söndagar. Så idag så ska jag använda den här. Från Purity. Eller nej. Från Philosophy. Och den heter Purity Made Simple Pore Extractor. Det är ju en lermask. Så den drar ju ut lite orenheter. Sen så är den lite exfolierande också. Där är några så här lite småkorn i den. När man så här lägger på den. Det är ingen så här jättefavorit som jag har. Men jag har den, så jag använder den. Jag har inte på mig den här särskilt länge. För att det är ju en lermask. Och lermaskor är väldigt uttorkande. Så jag låter den typ precis torka. Och sen så sköljer jag av den. Nu har masken suttit på. Alltså det jobbigaste med sådana här lermasker är att de är, alltså det är typ alltid någonting kvar på något ställe man tror att man har fått bort det, men nope. På söndagar så kör jag även retinol. Var är den? Jag gör det en gång i veckan. Det är vad min hud klarar av just nu. Jag kör även lite X-lash nu när jag kommer ihåg det. Alltså min är nästan slut. Så jag hade behövt köpa en ny. Jag har faktiskt köpt mig en ny produkt. Från MAS. Detta är en nattmask som man kan ha på sig över natten när man sover. Den kommer jag lägga ut lite så här. Alltså jag har väldigt dåligt med ansiktskrämer just nu, för typ alla har tagit slut. Men jag har ju beställt på kvällen så här innan jag ska gå och lägga mig, så tycker jag oftast om att använda en overnight mask. Alltså en ansiktsmask som man kan ha på sig över natten, för att jag tycker att det återfuktar bäst och huden känns bäst på morgonen när jag använder det istället för att liksom ha typ en nattkräm. Jag ska inte borsta tänderna än, för att jag tänkte dricka lite te och kolla på TV. Men om jag hade borstat tänderna så hade jag, oj, förlåt Emma. Men om jag hade borstat tänderna så hade jag använt den här på läpparna sen. Alltså den här är så jävla bra. Läpparna känns så mjuka och sköna efter att jag har tagit på den. Jag använder den morgon och kväll. Det är lite så här söndagsspar som jag gör. Jag brukar göra fotbad. Jag orkar inte det idag. Ja, kanske. Det får faktiskt vara allt för denna vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om att hänga med mig i några dagar. Glöm inte att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Ni får även jättegärna följa mig på Instagram. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg på kanalen. Hejdå.